Tjena YouTube, välkommen till mitt kontor här. Nej, jag skojar bara. Det är bara mitt köksbord som jag har flyttat in här i vardagsrummet. Ganska skönt att titta framför, jag har tvn här, ni ser inte nu, men ja, det är en 55-tums skärm som jag sitter och arbetar på. Men i alla fall, idag tänkte jag att vi skulle filma alla måltider, frukost, lunch, middag och kvällsmål. Möjligtvis att lunchen inte hinns med, det beror på det är helg, så att, men då kompenserar jag för det ikväll. Sen tänkte jag att vi skulle åka till affären, samma som förra gången, ICA Maxi i Nacka. Och sen ska jag träna, så ska jag försöka få med lite videomaterial därifrån, förhoppningsvis. Och sen så ska jag kanske investera i en ny systemkamera. En Canon EOS 70D. De är väldigt bra på just filmfunktionen. Så den autofokuserar, när du filmar själv så är det problem med de här kamerorna att du måste fokusera där du ska sitta någonstans och det är svårt att göra det själv. Men den här kameran fokuserar automatiskt. Så att en sån ska vi eventuellt investera i. Men det är mycket pengar jag ska tänka över lite till innan. Men jag tänkte ta med er på lite olika grejer idag så det blir lite mer som en vlogg eller vlogg eller vad man nu säger. Men ja, till frukosten! Där då, frukost. Jag brukar inte äta den här traditionella med macka och fil och sånt där. Det jag brukar käka är 5 ägg. Och sen så brukar jag äta 80 gram havregryn med 2,5 deciliter mjölk. Och så har jag 30 gram proteinpulver i, så blandar jag ihop det. Det är det jag brukar käka på morgonen. Men idag så kände jag för att få i mig lite grönt. Så jag ska äta ärtor. Jag steker det i en stekpanna. Ska jag slänga ner 3 ägg i ärtorna och blanda ihop till en röra typ. Och sen ska jag ha mina fiberhavgryn som vanligt med mjölk och proteinpulver. Så det är bara bra. I och för sig, jag kanske ska ha några riskakor också med jordnöt smör på. Det är gott. Det ska jag. Så här har vi riskakor, jordnötssmör. Nej! Så här har vi kaffe också. Nej, jag ska bara. Det var en av mina subscribers som klagade på att jag drack varma drycker ur genomskinliga glas. Han förknippar genomskinliga glas med kalla drycker och varma drycker med typ koppar och sånt där. Så att, för din skull. Bam. Bort med den. In med den. Så där, då var det klart då. Så ser det ut. Ägg, ärtor, ris, jordnötssmör, mjölk, fiber, havregryn och lite hallon på med proteinpulver i. Kaffe i en vanlig kopp och vatten. Hej då, Dexter! Hej då! Hej då! Ja, här.
Sådär, då var vi klara med gymmet. Har gymmet här i bakgrunden. Så att, jag filmade ingenting idag. Det var mycket folk och ja, jag vet inte, jag känner inte för det bara. Men ja, på väg hem. Ja, det blev ingen lunch. Det var lite som jag trodde, men det blir mer till middag och kvällsmus, eller så det är nice. Så får jag äta en stor måltid när jag kommer hem. Jag är ganska hungrig, jag har inte käkat sen i morse. Det var klockan 10 typ. Och nu är klockan 6:10 typ. Så ja, kommer väl hem om en kvart. Så börjar vi göra mat, middag. Sådär, jag tänkte att vi skulle gå igenom lite grann maten lite snabbt här. Inte som förra videon, men ja, krossade tomater, 5 stycken. Råkakor, ganska nice för kvällen om man måste ta igen lite kolhydrater. Det kan vara gott att ha jordnötssmör eller Philadelphia på dem. Fiberhavregryn, massa nya kidneybönor, går åt. Man får 5 för 35 på ICA Max, så det är ganska nice. 2 stycken nya kaffe, lite samma, det är Monsoon Storm och Amazonas eller någonting. Sen så har vi mörk choklad om man vill göra någon till sån här chokladkaka eller ja, whatever. Sen köpte jag pasta för första gången på typ, ja, sen i mars. Men de var så billiga så jag var tvungen. Sen så köpte jag en ananas. Upsi. Och tortilla wraps, vad det nu heter. Så jag tänkte nog äta det där idag med kycklingen. Och sen så köpte jag en sån här så jag kan tända ljus, tända mina ljus. Jag har inte haft någon tändare innan så. Och sen till proteinet som ligger redan i kylen. Ja, 2 mjölk, laktosfria som förra gången. Så ser de ut. Sen så köpte jag den här, den var jättemycket nedsatt. Den går ut idag så jag måste frysa in den. Men det är kotletter utan ben, 1,6 kilo. Sen köpte jag 2 stycken Philadelphia 3%. Jag köpte fläskkarré, också bra pris. Sen fick jag den här av pappa. Det är spare ribs. Den ska jag äta till förrätt idag. Så den får ni se sen. Sen köpte jag satsumas. Det börjar bli säsong för det här nu. De här tror jag inte är så goda för att de är lite större och lite mjukare. Men om 2 veckor så är det säkert svinbra. Sen nya ägg. Jag köpte potatis. Och spenat. Och sen frysen. Jag har verkligen börjat gilla de här lättglassarna så jag köpte 3 stycken sådana, men jag ska börja dela dem på mitten för nu har jag käkat upp hela på en gång. Men ja, en hel sån här, 300 kalorier, en halv, 150, så det är ganska nice. Ja. Sen så var det jättebra pris på kronfågeln heter det va, kycklingfilé, 1,5 kilo för 59 kronor. Så det köpte jag. Sådär då ska jag börja göra i ordning min middag. Eftersom jag inte fick någon lunch, som jag sa i klippet innan, så blir det en stor middag och en stort kvällsmål. Så. Här är kvittorna om ni vill se dem. Willys och ICA Maxi. Bara går rakt ner. 373 och 403. Så under 800 spänn. Tycker det var ganska nice. Mums. Mums, mums, mums. Revbensspjäll, chicken wraps, satsumas, vatten, ett vaniljljus. Middag. We're gonna move everything around anyway, and I'm just gonna hit OK, and it's gonna load everything. All right. I clicked on something, so it apparently didn't do that. Sorry. This is so embarrassing. Apparently, don't click on anything when you do this, because it'll make Photoshop not want to do what Photoshop does. All right. Gissa vad sista målet ska bli. Kvällsmål. Min gamla favorit, chokladbollar. Utan riktigt socker dock. Med sötströ som inte når kalorier. Så där tjänar vi in en hel del. Men
fortfarande, vi får in en hel del bra fetter från smöret. Det är kakao. Ja, vi kan kolla på ingredienserna här bak. Så sötskröt, inga kalorier. Vi ska ha smör, 75 gram. Vi ska ha havregryn. Oopsie. Vi ska ha kakao, vaniljextrakt, kaffe. Blandas där i. Sådär då, sista målet för dagen. Eller målet, det är efterrätt. Men ändå. Så vi har en halv lätt glasspaket. Vi har 20 gram hallon. Och sen så har vi de här chokladbollarna som är gjorda på vanliga ingredienser. Förutom sockret då, som är ett sötningsmedel. Så där har vi 0 kalorier. Ja, när jag tittade upp det här så har jag gått... Jag gick över 100 kalorier idag, så att 3700 kalorier. Men när man bulkar så... Det gör inte jättemycket om det går över 100 någon dag liksom. Det spelar inte så jättestor roll. Men gör det för ofta, för många dagar i veckan, då kommer det ju synas till slut. Hade jag deffat nu så hade jag hållit det mycket mer precis. Då hade jag legat på perfekt. Och då hade jag dessutom förmodligen inte ätit glass och chokladbollar, men ändå. Så jag ska njuta av det här, jag ska kolla på en film nu. Sen ska jag äta upp det här och sen så ska jag väl gå och lägga mig i hyfsad tid, även fast det är lördag. Så till er andra, det här kommer i och för sig inte komma upp ikväll, men ha en trevlig kväll om det är kväll när ni ser det här. Tja då!